Låt det snackas mellan vår människor och djur. Låt det snackas, vill att vår värld ska bli bättre. Låt det snackas, vilka de får något nu. Låt det snackas, flyget till stjärnornas land. Låt det snackas, hitta till regnbågens reken. Låt det snackas, bygger ni stillrik maskin. Häromdagen stod min hushållerska Beata och bakade syltkakor hemma i köket i mitt lilla hus. Och i köket finns också för det mesta busmusen Norpan. Syltkakor! Det måste jag smaka på! Är något på tok? Ja, något på tok, något på tok. Jag säger upp mig. Ja, Beata brukade ju säga upp sig titt och tätt. Och därför hade jag uppfunnit en speciell... Jag slutar mitt arbete maskinåldern. Ja, hon skulle naturligtvis komma tillbaka. Det gör hon alltid. Men vem skulle under tiden ta hand om all disk? Arbetsdags. Just det, ja. Disken får vänta. Morgon, doktor. Vad ska jag göra för uppfinning idag? Det här är Trickeritri, ett högst märkligt hus och fullt av överraskningar. Tack, Ankpelle. För all del. Öppna nu, Tricky. Han är purken. Varför det då? Det ringde en natt. Han avslöjade veta. Jag ska jobba, Tricky. Öppna nu. Jag vill vara i fred. Han har visat tre mask, stackar. Öppna nu, Tricky. Måste jag. Tackar, tackar. Det här är min leta rätt på allt maskin. Den kan tala om var allting finns. Jag vill veta vart Beata har tagit vägen. För om jag ber henne snäll, så kanske hon kommer tillbaka. Leta rätt på allt maskinen undersökte Beatas nästug för att ta reda på vart hon hade rest. Var det hit Beata hade rest? Till förnäma fru Nebinos hus. Ja, där satt fru Nebinos med sin vindhund Lord Snobbig bredvid sig. Hans hus är hemskt. Med en mus under spisen. Och spindlar och sånt där. Två spindlar. Han gillar dem. Hon hade rätt. Jag gillar spindlar. De är trevliga. Åh, så mycket jobb för dig. Mycket jobb, så mycket jobb. Det kan du inte klara själv. Du behöver hjälp. Fru Nebinos hade rätt. Stackars Beata hade det alldeles för jobbigt. Jag måste försöka uppfinna något som kunde klara disken åt henne. Något som kunde damma, sopa. Kanske till och med... Såklart, en robot. En robot? En present till Beata. En present till henne. Den var inte särskilt vacker, men vad gjorde det? Gå. Du ska gå. Gå. Jag brinner. Vatten. Allt ihop förgäves.
slöseri med tiden. Tick tack tick tack brr, nya tag doktor, nya tag. Tick tack tick tack tick tack. Mm, tick tack hade rätt förstås. Man lär sig sina misstag. Jag måste ta nya krafttag, inte sant? Att vara uppfinnare är jobbigt värre. Robotar är invecklade saker att göra. Och se nu. Nej, vi får börja om från början. Inte hinner vi bada nu, Norpan. Vi måste jobba. Inte sant, du är med. Det förstår du väl, eller hur? Grävlis fick ta hand om honom. Han visade honom skissografen. Ni förstår, om jag ska uppfinna något så ritar jag det först. Och då ser jag precis vilka bitar som behövs. Men jag var så upptagen med att leta så jag såg inte att Norpan var i bustagen igen. Nej! Kom ner nu! Kom ner! Tror jag inte det. Nej, kanske. Är mindre. Jag tar den där. Perfekt. Oj då. Du dyker upp överallt, va? Stanna där nu. Grävlis och Ringo, Tingo och hans egna mushållsarbetare satt igång skissografen. Och till slut var den färdig. Den här roboten måste fungera. Stå inte där bara. Sätt fart nu. Äntligen började vi komma någon vart. Just vad jag letade efter. Backar. Benen. Kroppen. Och så huvudet. Och nu var hon färdig. Ringo och Tingo hämtade oljan. Och så var det dags att pröva. Får jag lov? Det är all right, min vän. Inga brutna ben. En massa hjärta, vad betyder det? Hon kanske tycker om oss. Jaha, ja. Tack för lunch. Ja. Jag måste skicka bud till Beata. Nu har hon ju en hjälp redan. Vad ska hon heta? Matilda. Matilda Järndotter. Matilda Järndotter. Inne i sitt lilla hus låg brevbärarfågeln sölfrut och sov som vanligt. Jag kommer.
Dags att sota skorsten, Snuggles. Var är brevet då? Det är till Beata. Hon är hos den förnäma fru Nebinos. Ska det gå express? Just det. Ja. Ett brev till Beata. Ett brev till Beata. Ska det vara svar? Ja, vänta här. Kom tillbaka. Jag har skaffat en hjälpreda åt er. Så står den. Ha! Hälsa att jag kommer. Hälsa att du kommer. När jag efter lunch kom tillbaka till Triggeltrick kunde jag inte få Matilda att arbeta. Hon bara satt där i en hög och stirrade framför. Något var på tok. Jag lyssnade noga i mitt skrotoskop. Hade jag glömt någonting? Han är trycker, eller trycker! Rasbollar! Ja, där var redan på väg hem. Jag måste få igång Matilda igen. Hon kommer. Ja, då. Vad i all världen gör jag nu? Något på tok, Matilda. Vad är det? Ett hjärta till. Ja, det är klart. Matilda behöver ett hjärta. Men var ska jag hitta ett hjärta? Tick-tack. Vad tiden flyr. Matilda behöver ett hjärta. Du kan väl hjälpa oss? Jag som sov så gott. Bara för tillfälle. Jag vägrar absolut. Punkt slut. Om Tick-tack inte ville hjälpa till, vem skulle då göra? Ja, det var ett problem. Och så visste jag plötsligt svar. Min gamla lata väckarklocka. Dr. Snuggles? Dr. Snuggles? Jag bad Benny och Freddy att hämta väckarklockan. Beata? Beata letade efter busmusen Norpan. Akta dig du! Där. Sänd mig till doktorn. Varför? Du ska bli ett hjärta. Ett hjärta? Matildas hjärta. Vem? Jag? Åh nej! Kom tillbaka! Hjärta! Sitter du med? Akta dig du! Hjälp! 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 Vad händer? Ansa blir ett hjärta. Hjärta! Lugna dig nu, ingen vill dig något illa. Kom nu, tänk på att Dr. Snuggles väntar. Med ett vänligt men stadigt grepp om den förskräckta väckarklockan skuttade kaninerna tillbaka till Triggeltrick. Det är klart att du ska få ett hjärta, Matilda. Benny och Freddy hämtar det nu. Hon verkar inte glad alls. Jag vill inte bli ett hjärta. Nej, jag vill inte vara ett hjärta. Hjälp!
Vem? Väckarklockan. Han är borta. Vi måste till doktor Snuggles. Var är kaninerna? Doktor Snuggles. Var är väckarklockan? Han kom undan. Han vill inte bli något hjärta. Ja, jag är tillbaka. Vi måste hitta väckarklockan. Grävlig sådnad i er förskalde. Vet du var han är? En buske i skogen. Vilken buske? Vi började allihop att leta efter min bortsprungna väckarklocka. Du går ditåt, Benny. Grävlis ditåt. Freddy ditåt. Ska bli. Doktorn! Här är han. Jag vill inte bli någon hjärta. Du blir ett vanligt hjärta. Du ska bli Matilda Järndotters hjärta. Matilda vem? Matilda Järndotter. Tack, det får vara. Kom med och träffa henne nu. Sen gick vi in i Kvick och presenterade honom för Matilda Järndotter. Är det hon, Matilda Järndotter? Men hon är underbar. Tycker du det? Ja. Och du blir hennes hjärta. Av hela mitt hjärta. Hurra! Första gången, gången, gången har en robothjärta fått. Ett hjärta som är gott. För första gången, gången, gången har en klocka blivit något som gjort en robot gott. Åh, hjälp! Hjälp! Åh, det här är hemskt! Hjälp! Åh, hjälp! Åh, otäcka mus! Oh, oh. Teater kommer! Öppna dörren, Grävlis. Nej! Grävlis? Var är musen? Mus? Vilken mus? Vilken mus? Vad är det där? Matilda Järndotter, min nya uppfinning. Matilda Järndotter, Beata. Beata, Matilda Järndotter. Det verkade som om Matilda tyckte om Beata, men jag tror inte att Beata var så värst glad i Matilda. Sluta, Matilda, sluta! Nej, nej, jag tror inte Beata vill dansa. Nej, snälla doktor Snuggles, hjälp! Låt mig vara! Jag blir sur! Vänta! Nej! Hjälp mig, släpp ner mig, din vandrande soppig! Släpp mig! Där stod vi och tittade på ända tills Matilda och Beata försvann under vattnet. Det var då ett fint välkomnande. Och var det den som skulle hjälpa mig med hushållet? Var? Det där mekaniska missfostret. Men Beata, du förstår inte. Beata! Matilda, om du bara inte hade dansat med henne, särskilt inte i vattnet. Du skulle ju hjälpa henne.
Matilda, kom tillbaka. Vad ska hon nu hitta? Beata, var är Matilda? Har du sett henne? Där. I huset. Oj, oj, då. Matilda! Matilda! Lägg av kranarna! Hjälp! Hjälp! Dr. Snaggles! Matilda! Matilda! Sluta! Det där är ingenting att skratta åt och hör sig. Vi måste stoppa Matilda! Då gjorde Norpan något väldigt modigt. Han kunde ju inte simma. Han hoppade på en bok och hittade en åra och paddlade bort mot vasken. Hur skulle det här sluta? Han grejade det. Översvämningen klarades av. Så när Beata kom tillbaka var köket så rent och prydligt att de knappt kunde tro sina ögon. Va? Jag jobbar fortfarande med Matilda. Vi kan ju inte riskera fler olyckshändelser. Hon är förfärligt kittlig. Det där är Benny och Freddy. Och där är Grävlis. Klacky och Kvicky med släkt. Och så grodan Hugo. Välkommen Matilda. Du ser, vi vill bli dina vänner. Vet du inte vad en vän är? Oj då, hur ska jag förklara? Ja, alla måste ha en vän. Han hjälper dig allting. Det dröjde förstås en tid innan Beata vande sig vid Matilda. Men Matilda jobbade bra och gjorde allt Beata sa åt henne. Så till slut blev de goda vänner. Och det var förstås precis vad jag hade hoppats på. Dr. Snaggles, vänlig mot människor och djur. Dr. Snaggles, vill att vår värld ska bli bättre. Dr. Snaggles, flyger till stjärnornas land. Dr. Snaggles, hittar till regnbågens regel. Dr. Snaggles, bygger min snillrig maskin. Beata och Matilda Järndotter höll på med vårstädningen. De dammade och putsade tills allt lyste som solen. Busmusen Norpan trides naturligtvis inte alls när det var rent och snyggt. Så han gjorde sitt bästa, eller rättare sagt sitt värsta, för att reta stackars Beata. Hur vågar du? Kan ni visa mig var Dr. Snaggles bor? Fortsätt bara. Ditåt. Där bor han. Gracias, senor. Vänta! Jag är Dr. Snaggles. Chans! Chans på dig! Hoppsa! God morgon, Beata. Hur vet ni mitt namn? Och vem känner inte den berömda Beata?
som hushållarens uppfinnare Dr. Snuggles. Och vad önskar ni? Jag vill sälja en macka. Nej, tack. Men ni har inte sett dem än? De är magnifika. Det är det finaste som finns. Här är en från Turkiet. Och en från Indien. Den fina här kommer från Kina. Nej tack, det får nog vara. Passar kanske en mindre. En från Spanien. Jag har länge sökt efter det rätta hemmet. Han tycker tydligen om er, så ni får honom i present. I present? Ja, ni hörde rätt. Ja, varsågod. Auf Wiedersehen. Tudelu. Nyss var det äntligen gjort. Ni hör ett geni, professor Eminens. Ett geni, ja? Simsalabums, halabambam. Jag satte fart hemåt för att ta reda på vad den där mystiske mannen ville mig. Är skorna rena? En ny matta? Mm, en present. Hur milde. Men bort med dig! Bort! Åh, gud vad din! Hjälp! Hjälp! En flygande matta. Jag måste helt enkelt pröva den själv. Det minns han inte varje dag man får chansen att flyga på en förtrollad matta. Kom med, Björta. Aldrig i livet. Grevlis. Ja. Hugo. Det är det enda sättet att flyga på. Så dumt, dumt, rart. Då flyger vi. Det är inte Snuggles jag vill åt. Soppa blir kall. Oj då, förlåt mig, men det var ju så spännande, Beata. Inte ska mattor flyga, de ska ligga. Det här blir inte lätt, inte. Vilket jag? Att få Beata på mattan. Och varför ska vi ha just henne på mattan? För att fånga in henne förstås. Och varför det? Jag behöver en hushållerska. Beata, Beata, Beata! Det är sirapsträdet. Nu får du vänta, sirapsträd. Vi äter just lunch. Men Beata, jag... Nu! Åh! Åh, hjälp! Nej, oj! Åh, hjälp! Släpp ner mig! Släpp ner mig! Kom tillbaka med Beata! Åh, med bums! Nu gick det. Jag gratulerar, professor. Ta det lugnt bara. Jag är professor Erasmus Eminens och mitt spöke heter Hokus. Enchanté, mademoiselle. Jag är den elakaste trollkarl. Jag behöver en hushållerska. Hon är kidnappad.
kidnappar. Stoppa tjuven. Hjälp! Ni borde skämmas. VND pipi njalkar. Simsalabim bum. Hjälp! Bäst att sticka. Mamma! Jag är ingen kyckling, jag... Leta rätt på allt maskinen kunde kanske hjälpa mig att hitta Beata. Det enda jag kunde hitta som tillhörde henne var en gammal sopkvast. Men jag hoppades i alla fall att maskinen skulle kunna säga med någonting. Men det verkade hopplöst. Antingen behövde leta rätt på allt maskinen smörjas, eller också hade professor Eminens fört Beata så långt bort att de var utom synhåll. Ta ett lugnt, doktorn. Vi killar det. Men hur? Vi måste fråga kosmoskatten. Kosmoskatt? Vad är det för fråga? En katt som kan spå och se in i framtiden. Kom nu allihopa. Han visste säkert vad som hade hänt, stackars Beata. Kosmoskatten bor hos kattamor. En av mina äldsta och bästa vänner. Hon har en massa små hus som är inbyggda i ett stort träd. Där har hon svarta katter och vita katter, gula katter och randiga katter, spräckliga katter och perserkatter och siameskatter. När de är sjuka sköter hon om dem. Hon har till och med gjort om sitt växthus till sjukhus. Var var jag nu? Jo, visst jag. Kosmoskatten. Hur kom det sig att han var där? Jo, en kväll när kattamor och jag satt och pratade om ditt och datt som gamla vänner gör, så hörde vi ett förfärligt buller utanför. Det var den fantastiska Kosmos. Ni är Dr. Snuggles och ni är Katamon. Han känner till oss. Om någon skulle kunna tala om vart den elaka professor Eminens hade fört Beata, så var det den fantastiska Kosmoskatten. Kattamors hus låg en bra bit från mitt lilla hus. God afton, Kattamor. Jaså, där är ni. Är du? Hur visste du? Ja, det såg Kosmoskatten. Ni ser. Det var märkligt. Det är synnerligt. Fantastiskt. Var är han? Var? Han menade förstås att han kunde se Beata för sin inre syn, som om han drömde om henne. Se mig i ögonen. Jag gjorde som Kosmoskatten sa. Jag såg djupt in i hans gula ögon, djupare och djupare in. Och sen såg jag plötsligt Beata. Var är vi? På vindarnas hav. Sjögre slottet. Välkommen till Sjögre slottet, Beata. Ett nya hem. Nå, doktor. Vad såg ni? Sjögre slottet. Var är det? Mitt ute i vindarnas hav. Är det långt borta? Mm. Hur skulle jag kunna hitta till Sjögrässlottet och rädda stackars Beata från professor Eminens? Det behövs en båt. Sjökort. Och mycket, mycket, mycket mer. Ja, det är bäst ni börjar. Kattamor hade rätt. Vi hade massor att ordna med, så det var bara att sätta igång. Vi gav oss iväg till Trickli-Trick. Öppna, Tricky. Vi ska bygga en båt.
Grevlis gjorde i ordning skissografen. Förlåt honom. Det måste bli stor båt. Vi visste ju inte alls hur lång tid resan skulle ta. Ja, det var en stor och vacker båt på ritningen. Men vad skulle vi bygga den med? Det behövdes en massa virket till en så stor båt. Och jag kunde ju inte hugga ner någon av mina trävänner. Inte ens för Beatas skull. Morgon, doktor Snaggles. Har ni problem? Jag måste bygga en båt. Bygga en båt? Det behövs väl han inte? Va? Ja, ni har ju redan en båt, Tricky. Ursäkta, Tricky. Kan du förvandla det till en båt? Ja, det går nog. Med lite hjälp. Utmärkt! Ut nu allihopa! Tricky ska förvandla sig till en båt. Men kom ihåg, jag har aldrig gjort det förr. Någon gång ska vara den första. Han tog av sig taket, satte för fönstren och ordnade om väggar och golv. Och till slut vände han sig själv upp och ner. Jag har gjort vad jag kan. Ni får sköta resten. Okej. In så upp. Trick till det stolta skeppet Trickelitrick. Och med hans hjälp skulle vi nog hitta Beata. Men var får vi tag på segel? Behövs inte. Trickelitrick har armar att ro med. Men hur skulle vi sjösätta Trickelitrick? Havet låg långt bort. Nåja, det problemet skulle jag lösa bara jag fått sova ut. Vi måste få Trickelitrick till havet. Men hur? Va? Sa du någonting? Skaffa några djur. Ankpel hade rätt. Men var skulle vi få tag i djur stora nog för Trickelitrick? Vi måste leta efter djur. Alla började leta efter djur. De letade överallt. Grevlis hittade ett. Men det var för lite. Hallå. Hitta där. Är ni inte doktor Snaggels? Jo visst min vän, jag är Snaggels. Vad kan jag hjälpa dig med? Inget, alla struntar i mig. De bara stack och lämnade mig kvar här. Han var rysligt mager. Nästan allt han var uppstoppad med hade blåst bort. Titta, bara skinn och ben. Alldeles i närheten fanns en höstack, så jag hoppade dit för att skaffa lite ny stoppning åt honom. Jag hade hittat julen, men först tog jag hand om fågelskrämman. Trots att vi hade Matilda till hjälp fick vi jobba hårt innan vi hade fått fast alla julen på Trickelitrick. Och sen var vi färdiga. Vi lastade Trickelitrick med allt vad vi kunde behöva på resan. Tag plats. Dags att gå. Jag är ingen sjöman. Jag blir sjuk. Det går fint. Var inte ängslig. Fröt! Vi var nu på väg till havet. Matilda drog det stolta skeppet Trickelitrick genom landskapet. Miau! Miau!
Alla vinkade och önskade oss lycklig resa. Vi drog vidare och vidare. Förbi åkrar och ängar med får och blommor. Ända tills Matilda kom till en förfärligt brant backe. En fyr, det betyder att vi var framme vid havet. Dra på, Matilda! Du klarar det! Har vi sikte? Sitte! Man är elak. Uppe, Matilda, uppe! Och så äntligen var vi ute på havet. Nästa dag slutade det blåsa och vi låg där på vattnet stilla som ett blad i en näckrosdamm. Tricklitrick var dödstrött. Grävlis visslade efter vind, men vad hjälpte det när vi inte längre hade något segel? Men plötsligt fick jag en ljus idé. Det stolta skeppet Tricklitrick skulle drivas av järndotters kraft. Kom hit, Matilda! Så där, ja. Paddla, Matilda, paddla! Paddla, din moderspridda! Så här! Nej, med benen, Matilda, med benen, lilla vän. Fortare, fortare! Inte så fort! Såja, utmärkt. Med Matilda som motor behövde vi inga segel. Vi kom in i stormvindar som varade i flera dygn. Och sjöresor som ska vara så sköna! Så en morgon märkte jag att något var förändrat. Titta, havet är ju grönt som gräs. Alla man på däck! Alla man upp på däck! Va? Nej! Alla man upp på däck! Aldrig någon ro! Vi har nått fram till vindarnas hav, tror jag. Hurra! Slottet i sikte! Hugo styrde försiktigt vårt stolta skepp genom vindarnas hav och plötsligt fick vi syn på sjögrässlottet som vällde upp ur havet som en otäckt dröm. Någonstans inne i slottet slavade stackars Beata för den elaka professor Eminens. Och
Och så en sak till. Ni kom för sent till frukost i morse. Och era skor, de drar in lort. Vad har ni borstat tänderna idag? Ni kommer inte ihåg. Mm? Ni är den smutsigaste, slarvigaste... Doktor Snuggles! Beata! Vi har kommit för att rädda er. Snälla ni, rädda henne. Jag ger er vad som helst bara ni räddar henne. Hon har gjort mitt liv så bedrövligt. Jag måste äta morötter. Jag får alltid höra att jag ska inte göra så, inte så. Jag ber er, rädda henne, Doktor Snuggles. Beata hade varit en riktig skräcktant för professor Eminens. Och han var så tacksam för att vi hade kommit. Farväl. Lycklig resa. Arrivederci, gnädiges fräulein. Adjö för alltid. Vi satte kurs hemåt igen. Vi hade seglat runt jorden nästan. Och vi hade räddat Beata. Oh yeah. Dr. Snuggles vill att vår värld ska bli bättre. Hitta då på något nu. Dr. Snuggles flyger till stjärnornas land. Dr. Snuggles hittar till regnbågens regel. Dr. Snuggles bygger ny snillrig maskin. Karamba! Jag är framme! Är det Eric? Señorita! Señorita! Ni är inte förstås spanska! Försvinn från mitt kök! Jag sa försvinn från mitt kök, ha? Inte du, Matilda? Jag flyger hit och söker eld och tar en snuggels. Schuss! Schuss! Ut! Ut! Försvinn! För alltid! Karamba! Vad hände? Hej! Hände det så snuggels? Hej med mig! Karamba! Vad är det, Norpan? Flygande monster! Jag är på Bajan, Bajan! Jag flyger från Brasilien! Ifrån djungeln! Från er ankelbil! Åh, är något på tok? Fåglar, apor, människor, allt förvandlat till fjärilar! Fjärilar? Då var det allvarligt. Jag tog fram min letarrätt på altmaskin för att se efter. Onkel Billy är upptäcktsresande. Han far till öde trakter och upptäcker okända floder. Han bestiger mystiska berg och söker efter märkliga djur. Jag tog in Amazonjungeln och försökte få syn på Onkel Billy. Där var hans tält och fjärilarna. Och där var också Onkel Billy. Han såg verkligen bekymrad ut. Jag måste fara dit genast. Till djungeln! Till Brasilien! Till onkel Bill i Amazonjungeln kom man snabbast med rymdraket och min sprutt i bang bang kunde ta mig dit på nolltid. Beata packade en utflyktskorg. Varsågod. Grevlig som Matilda dammade av sprutt i bang bang ordentligt. Norrpan!
Det är Norrpan, det är Norrpan! Inga ben brutna. Nej, Sprutti Bang Bang skulle aldrig kunna föra oss till Onkel Bill. Förlåt mig. Strunt i det, Norrpan. En ny raket kan vi alltid göra. Men en ny mus kan vi aldrig göra. Men hur ska jag nu komma till Onkel Bill? Amazonjungeln ligger tusentals mil härifrån. Och allt där borta håller på att förvandlas till fjärilar. Nu är det brott. Stopp ett tag, ät inte upp mitt hem. Jo, nej, nej, det är klart, jag ber om ursäkt. Det finns en massa lediga äpplen. Den lilla masken hade gett mig idén till en ny uppfinning. Grevlis, vi ska bygga en mekanisk mask. Vi gräver oss genom jorden istället för att flyga runt den. Precis som masken i äpplet. Va? Vad ska ni kalla den, Eldadare? Jag ska kalla den... Ja, jag ska kalla den för Snuggles maskmobil. Ja? Bra! Jag hoppas att den ska fungera. Nu då? Mobil, dumt. Redo? Go! Oj då, jag hade ju glömt hur mörkt det var där nere i jorden. Eftersom vi inte kunde se vart vi for så fick jag lita på kontrollpanelen. Vi kunde dyka och vi kunde stiga. Det var i alla fall huvudsaken. Sådär, sådär. Neråt pilen gick upp och uppåt pilen gick ner. Och visst inte att styra den här envisa maskinen. Men till sist steg vi uppåt. Vi
Vi kom upp i ett hus. Mitt hus. Hjälp mig ner, hjälp mig ner. Vad sysslar ni med där uppe, Beata? Sysslar, sysslar. Hjälp mig ner. Det tog en bra stund för oss att få ut maskmobilen från köket. Men snart var vi klara för ett nytt försök. Tanken på att onkel Bill kunde förvandlas till en fjäril gjorde oss alla väldigt oroliga. Den här gången vägrade Beata att vinka adjö åt oss. Lastmobilen borrades genom jorden mot Amazonjungeln och onkel Bill. Karamba, vilken värme, karamba! Det började bli väldigt varmt. Tack, grevlig! Snällt av dig! Nej, drick inte upp allt! Jag är också varm! Gojan Bojan gjorde sitt bästa för att svalka oss. Var vi framme? Eller hade vi kommit till en ny och främmande värld under jorden? Det såg inte ut som Amazonjungeln. Var var vi någonstans? Hos den hemska, hiskliga jätten Gussiglöss. Det var en konstig värld. Allt var gjort av sten. Tillbaka till maskmobilen. Hur skulle vi få undan stenarna? De var alldeles för tunga för oss. Vi hörde något komma. Men vad? Var det den hemska jätten Glufs i Glufs som var på jakt efter byte? Varför gömmer ni er? Vi är rädda. Rädda? Spring! Kom tillbaka! Stopp! Kom tillbaka! Vad är det? Vad är det som har hänt? Nej, mus! Mårten, jag blir så rädd. Kom an, så ska vi slåss. Nys. Norpan gör inget ont om du slutar jaga oss. Jag jagade inte. Du glömde ditt paraply. Har du ont? Tandvärk. Det är inte konstigt alls. Du äter för mycket sten. Jag vet, men sten är så jättegat. Jag kan hjälpa dig kanske och bota det onda. Bota tandvärk? Jag kan ju alltid försöka. Jag tog lite sömnsand ur min läkarväska och blåste det i ansiktet på honom. Jag spikade fast en plåtbit över hålet. Känns det bättre nu? Ja, tandvärken borta. Vill du göra oss en tjänst? Vad som helst. Jag bad honom flytta undan stenarna från maskmobilen.
ät nu inte så mycket sten i fortsättningen. Jag lovar, doktorn. Bara de inte smakar det så jättegott. Man kan inte bara sluta så där tvärt, eller? Mastmobilen vårade sig vidare genom jorden. Jag hoppades bara att vi skulle komma upp på rätt ställe. Vi är snart framme, Grävlis. Åh, här ser det verkligen ut som Amazon-djungel. CCL, Snuggles, vi var annorlunda tält med onkel Bill. Utmärkt, bra. Gå igen, börja visa vägen. Lyssna! Där är han! Bort nu, amigos! Onkel Bill! Vad jag är glad att se dig, Snuggles! Jag började tro att du inte skulle komma! Onkel Bill berättade att fler och fler djur förvandlades till fjärilar varje dag. Jag kan inte förstå det, Snuggles. Rena mystiken. Ta ett lugnt, Dr. Snuggles löser gåtan. Men hur? Hur? Nästa dag gav vi oss in i djungeln. Om vi fick se ett djur förvandlas till fjäril så kunde vi kanske få reda på orsaken. Norpan gillade inte djungeln något vidare. Kan du få tillbaka vår mus? Tackar. Vi trängde allt djupare in i djungeln och såg fler och fler fjärilar. De fladdrade runt lianerna. De satt som färggranna blommor i träden. Jag lyssnade efter fågelkvitter och letade från andra djur. Men allt var dödstyst. Det var förfärligt varmt i djungeln. Oj! Hästen till bli kysst, damen. Det är synd. Han är så gullig. Kom nu, Norpan. Adjö, mitt gullig gull. Titta! Den bild! Rör den inte! Rör den inte! Dr. Snuggles! Dr. Snuggles! Där fanns förklaringen. Alla som rörde vid jättesvampen förvandlades till fjärilar. Var lugn nu, onkel Bill. Det måste gå att få ordning på det här. Fråga laman. Laman? Det äldsta och klokaste djuret här i Amazon-djungeln. Vår lamakna allt. Och så gav vi oss iväg för att söka upp laman. Gojan Bojan visade vägen. Grävlis och jag byggde en flotte som skulle föra oss upp för Amazonfloden till den kloka gamla lamans tempel. Gojan Bojan var säker på att hon visste vägen.
Om nu daman kände till allt om djungeln så kunde han kanske hjälpa onkel Bill och alla andra som hade förvandlats till fjärilar av den förtrollade svampen. Det var väldigt jobbigt att paddla, men så fick Ojan Bojan en idé. Vänta, bara Snuggles! Hör på! Oh. Vi skulle försöka med fjärilsdragkraft. Den stora vita lammans tempel! Jag går inte in! Var inte dum nu. Välkomna, mina vänner. Vad kan jag hjälpa er med? Jag heter Snuggles. Ja? Snuggles. Jag berättade allt om den förtrollade svampen och hur den hade förvandlat onkel Bill och alla djuren i djungeln till fjärilar. Är han onkel Bill? Ja, faktiskt. Ta vatten ifrån springbrunnen. Häll det sen på svampen, så får ni se. Jag gjorde som han sa. Jag fyllde en kanna med vatten från den magiska springbrunnen. Tack, o store vita lama. Till slut var vi framme vid stigen som ledde till den förtrollade svampen. Och där stod den fortfarande. Jag tror jag drömmer. Är det där du är en onkel Bill? Överallt i djungeln följde små stjärnorna ner på fjärilarna och bröt förtrollningen. Djungeln blev full av djur igen. Full av djur. Elda och Tare Snuggles, kom snart tillbaka. Hej då. Klar allihop, vi far hem. Dr. Snuggles? Ja, borta bra va? Men hemma bäst, eller hur?